Hur ser man inte lägga ner håret nu? Tor, om du sätter dig ner. Titta som hos Jonas. Det är alltid. Sjunken, är du, känns det bra där bort? Jag känner dig lätt. Hur började bloggandet? Ska vi köra? Ja. All right. Okej. Tjena, det är vi som är... Du vet du. Sasha, Daniel Paris här. Hau här. Victor här. Det här blir bra, tjena. Varför kallar ni er för det vet du? För det var en töntig grej som jag tyckte var lite kul, va? Mm. Så det var ingen så här djup tanke bakom det, det var bara liksom, vi tog något äckligt typ. Och när man kollar lite på era videos så känns det som att ni har en tanke. Ni har liksom hunken som är snygg och aldrig pratar. Så har ni liksom hjärtekrossan Tor, Outcast och så är det du liksom. Ja. Finns det någon tanke? Ja, eller? Jag hade ingen bra. Jag fick inte ha någon titel. Sångaren, typ. Ja. Det känns att det är din röst. Vill sjunga sitt bästa på videos, Lenny Kravitz. Har ni liksom tänkt någonting eller har det bara blivit att ni så här kom till SM och gjorde någonting så fick alla göra det de var bäst på? Typ ta sig tröjan och sånt. Ja, det blev bra så. Sen är det, vi är väl bara de vi är också. Ja. Krille är ju en riktig bad boy. Ja. Nej, nej. Jo, men och Tor, han gör ju ingenting. Så då säger vi det ärligt. Men jag kanske har en fråga. Men så här, jag tänker, eftersom min blogg handlar lite om modan. Ja. Sen vi började det här bandet. Har ju en klädstil förändrats på något sätt? Nej. Mm. Alltså det enda är att man kanske har haft på sig sånt som man inte vill bara för att man tänker såhär, fan jag hade den där tröjan i den videon, då är det pin att ha den igen. För då blir det såhär, typ en sån här video, då har vi ett intro i såhär, shit vad pin, att jag har såhär en ny tröja med relapp på ryggen. Mm. Och typ när jag har den på, alltså på fritiden, det är ju min tröja så jag vill ju ha den. Då blir det såhär, oh shit, prislapp! Och sen folk skriker på sig. Det är speciellt när man är på scen, liksom det är brillor, det är väldigt färgstack och sådär. Och nu har vi börjat tala om på efterfesten, för annars känner inte tjejerna igen oss. Ja, det måste jag. Men nu gör de väl det. Jag tror att en sak som många undrar över, hur ni egentligen träffades allihopa eller hur man fick connection från början. Vi var väl genom basketen? Ja. Berätta mer. Vi har ju... Pin! Oh yes, jag tror det var min. Jag vill inte... Busringning också. Jag vet inte, ja, fan börjar. Jag och Johan träffades när vi var typ 7 kanske, nej 8. Ja. Tori är ett år yngre än mig och 2 år yngre än Johan, men han kom in lite senare typ på basketläger var det väl. Mm. Typ. Alltså, alla i klubben vet ju vilka alla är och så, men så bara märkte jag att shit, han är skön typ så. Och DJ Hunk hittade vi på DJ SM i Vänersborg. Ah. Var han fortfarande njut på den tiden? Ja. Ja, det var därför vi typ bara, fan han har något speciellt, så vi ville ha honom. Och så såg vi utan tröja och så tänkte Ja, jag vill ha honom. Det är kul här förstås. Men om man tänker, jag går tillbaka till med stilmässigt. Hur skulle ni själva presentera er stil och vad är våren stilmässigt för er? Vilken jobbig fråga. Ja, det är kul att svara. Eller nej, kanske inte. Man känns sig så stel när man har nytt. Så försöker det... så här, försiktigt så här, placera in nya plagg i vardagen. Eller ta av sig tröjan helt och hållet. Ja. Jag tror på den trenden. Ja. Mm. Det är den är väldigt enkel. Men det skulle vara många om man... Tänk att komma första dagen helt plötsligt som DJ Hunk. Då tror jag att man hade blivit fått många så här... Ja. Hunken hade inte replikerat i alla fall. Bra ord. Replikera. Vad betyder det? Svara för att det är fint. Aha. Mm. En gång kom ett riktigt roligt ord från Tor när vi satt i en intervju. Oh, shit. Vad var det du sa? Signifikativt, sa han. Från en gång. Okay. När han pratade om tjejer. Mm. Ja. Och han har aldrig sagt det någonsin tidigare i livet. Så var det så här, när det var intervju så blev han lite nerv och så kom svåra ord. Då kände man så här, shit, Tor ville vara smart i intervju. Mm. Men... Är du smartast? Ja, men det. Nej, jag vill. Nej, jag vet inte. Försök quizkampen och kolla. Det spelar ingen roll vad jag säger på bitet. Ni går på det. Skitlätt. Våran plan är att...